Så här såg det ut när den misstänkte mannen greps. Det är mannen i vitt linne längst upp i bild. Han fick ställa sig mitt på gatan och klä av sig och sen backa in till väntande poliser. Hur länge har ni haft kontakt med mannen? Vi har hållit en konversation igång med förhandling på ungefär en timme. Var han fortfarande beväpnad på något sätt när ni grep honom? Eller hur? Jag har inga sådana uppgifter, utan han kom ut och gjorde som förhandlarna hade kommit överens om att han skulle bete sig. Han körde därifrån ut till polishuset för förhör. Det var vid 2-tiden idag som en man tog sig in i organisationen Civil Rights Defenders lokaler i Gamla stan i Stockholm. Han uppgav själv att han hade ett bombbälte på sig. Mannen riktade hot mot Moderaterna, vars partihögkvarter ligger alldeles i närheten av Civil Rights Defenders kontor. En stor del av Gamla stan spärrades av och polisens bombtekniker var på plats. Dessutom riktade mannen hot mot Socialdemokraterna, vars partihögkvarter ligger på Sveavägen i centrala Stockholm. Och även där satte stora avspärrningar upp och boende och andra i området fick evakueras. Men den misstänkte gärningsmannen är nu alltså gripen efter ett 5 timmar långt bombdrama. Och vår reporter Fredrik Skillemar finns i Gamla stan. Vad är det som händer där på platsen nu, Fredrik? Ja, just nu så har polisen precis tagit bort alla avspärrningarna. Man har blåst faran över. Det finns fortfarande poliser kvar i fastigheten här 100 meter bakom oss där mannen höll till. Men det är polisens tekniker bara som är inne och undersöker fastigheten. Och med mig så har jag Edward Doherty. Du har varit här under hela dramat. Vad vet ni om, vad är det senaste? Det senaste är att han är gripen, utförd, och bombteknikerna har varit inne och konstaterat att de bedömer det som ett icke-farligt föremål, vilket gör att vi har lämnat över till tekniker som kommer säkra bevis, och så kommer vi sakta trappa ner hela insatsen. Hur gick gripandet till? Man lyckades få kontakt med honom med förhandlare via telefon, och så pratade man med honom och efter viss diskussion och medgivande han hade krav så gav han upp i form av att han kom ut, gjorde precis som vi ville. Han hade tagit av sig bältet eller det misstänkta föremålet, farliga föremålet. Kommit ut och la sig ner på backen som han skulle göra, och vi kunde odramatiskt komma och få kontroll på honom och föra honom härifrån. Vad letar polisen efter i fastigheten nu? Man har letat efter eventuellt farligt föremål, och nu är det ju en ren teknisk undersökning för att spåra bevis med mera. Vad som kan finnas, fingeravtryck, därför misstänkta farliga föremålet som är konstaterat att det inte är det. Det ska ju bärgas som bevis. Vad vet ni om den här mannen? Jag kommer inte gå in särskilt mycket på vad vi vet om mannen. Det allt vi vet är att han har kommit in på det här stället, fastigheten som är en grannfastighet till Moderaterna, och med ett misstänkt farligt föremål och förstärkt de hoten som har inkommit. Tack så mycket. Åter till studion.